Ligg ner. Ligg ner. Stanna. Kom fot. Fot. Duktig kille. Ta också. Ligg ner. Ligg ner. Stanna. Kom hit. Ja, vad du är duktig. Vad du är duktig. Kan du snurra runt? Snurra runt. Sitt ner. High five. Duktig kille. Kan du sitta ner? Sitt ner. Nej. Är du söt? Är du söt? Är du en söt hund? Är du en söt hund? Är Fritte en söt katt? Är Fritte en söt katt? Fritte. Hej Fritte. Amen. Sätt dig ner. Sätt dig ner. Hej Fritte. Hörru, kolla här då. Åh, hej Fritte. Kan du göra high five igen? Nej, sitt ner. High five. Duktig. Duktig snutten. Kan du visa tänderna också? Åh, vilka fina tänder du hade. Duktig kille.